bor i Årsta i Stockholm, ganska nära Gullmarsplan, där det finns en och annan bedagad individ. Och de har lite olika strategier när de vill ha pengar av oss. Ibland kör de bara, ursäkta, har du 2 spänn? Och så får man köra. Och ibland har de tänkt inte till, det kom fram en snubbe till mig, han bara, ursäkta, du har inte 100 till en burk musslor? Han bara, jag var en bojabäs faktiskt. Jag tyckte det var så härligt grepp så jag gav han 200 spänn. Ja, då gick han ju direkt till bolaget. Jag ska köpa matlagningsvin.